Costa del Sols huvudstad, Malaga, ligger 53 km från Nerja och 58 km från Marbella. Spaniens tredje största flygplats ligger bara 8 km från stadens centrum. Malaga är hem för mer än 600 000 människor och lockar miljontals turister varje år. Vädret är milt året runt med en medeltemperatur på 23 grader. Denna kosmopolitiska stad har ett rikt konst- och kulturarv. De gamla kvarteren i stadens centrum erbjuder flera historiska och religiösa byggnader. Calle Larios är Malagas mest kända shoppinggata. Ett måste om man vill handla lite. För att känna av den härliga stämningen både under dagarna och kvällarna så finns det hundratals restauranger och tapasbarer att prova på. Malaga har över 20 museer och konstgallerier. Pablo Picasso föddes i staden och det finns flera museer tillägnade honom, inklusive det största, Picasso-museet. Konstmuseet Centro Arte Contemporaneo är också en höjdpunkt. Spaniens näst största hamn ligger i Malaga. Och hundratals kryssningsfartyg dockar. På båda sidorna av hamnen finns det sandstränder med typiska barer och restauranger som serverar färsk fisk och sangria till bra priser. Runt ordnas det ett flertal olika musik- och kulturevenemang i staden. Ett av de största evenemangen är den årliga filmfestivalen. Underbar stämning, rikt på konst och kulturarv och härligt klimat gör att Malaga är ett perfekt semestermål.